Och i herrdubbeln på andra banan så är ställningen just nu alltjämt 17-19 i första set och 18-19 nu till och med där. TV-banan här så är det i början Amanda Wallin som har dominerat rätt så mycket här och skaffat många poäng till Malmöparet. Och Malmö leder där 6-1, men på andra banan så är det 20-18 och setbollar för Ulldal Andersson. De blir 19-20 eftersom Stefan Andersson slår ut en boll. Så nu är det väldigt spännande och jämnt på den banan där Göteborgsparet hela tiden har legat före. Då hörde ni ett skrik där, vilket innebar 20 lika i här dubbel två. Bra sekvens där av Kristoffer Lundqvist på serv och serv och tur. 8-2. TV-banan 9-2 till Malmöparet. De öppnar starkt där och tar kommando hela tiden i matchen och sätter press på Team West-spelarna. Och där på andra banan så gör Mattias Borg en väldigt bra sekvens och tar befälet över herrdubben och kvitterat 21 lika. Så är det paus här på TV-banan. 11-3 till Malmöparet. Och så har ni hjulet på andra sidan och det innebär setboll till Malmö nu. 22-21. Mattias Borg servar på Ulldal. Och så en väldigt bra retur från Kristoffer Lundqvist som ger setet till Malmö. 23-21 och det var en rätt oväntad vändning där, Jonathan. Ja, Team Westum öppnade starkt i herrdubben där och tog en väldigt stor ledning. Jag tror de ledde med 11-4 och sen spann de vidare. Men helt plötsligt så vände matchen och Lundqvist och Borg, de började ta sig framåt i banan och kunde möta bollarna tidigt och satte hög press på Team Westport. Och det ledde till att de lyckades vinna setet med 23-21. Där satte du nog fingret på det viktiga där, att de faktiskt mötte bollen tidigt här andra halvan av setet. Och då fick de övertaget och så blev Ulldal Andersson lite konfunderad och tappade sitt eget spel. Och det är ju väldigt mycket psykologi i dubbel såklart. Ska vi följa den här matchen där Patrik Lundqvist missar en smash. 4-11. Och det är 4-11. Där ser vi styrkan hos Amanda Wallin. Så fort där är en chans så är hon fram och hugger snabbt som bara den. Och det är viktigt att tjejen dominerar nätet. Det brukar man säga. Den som vinner nätet av tjejerna brukar ofta vinna matchen till mittparet. Precis, det är som du sa Mats. Precis när det finns en chans så fort det dyker upp ett läge så är det för tjejens uppgift att söka sig fram till nätet och ta den bollen. Jag var lite elak när jag tänker på att du spelar mycket mix själv och du får slita som ett djur i bakplan. Så är det. Killen den får, oftast är det att man får jobba ganska hårt i bakplan, men det är roligt det också. Jag måste säga lite grann här, man ser på, vi var inne på det här om det var en fördel eller en nackdel. Och Amanda kan ibland vara lite trögstartad och så, men alltså hon har ju varit väldigt på hugget här tycker jag i mixen. Och det kanske, som du var själv inne på det, det kanske var en fördel att hon var riktigt uppvärmd efter damdubben. Just i detta läget så tror jag det, som du sa med Amanda, det är viktigt att hon är igång riktigt mycket just när hon ska spela mix. Och damdubbel blev en fin uppladdning och nu så väldigt snabb ut i kroppen i den här matchen.
6-16 i mixen. I herrdubbeln på andra banan så är ställningen just nu 5-3 till Malmöparet. Ställningen här är mixdubbel 9-18 och det är Malmöparet som har dominerat hela första set här och tycker man ser en viss skillnad i trygghet på banan här. Amanda och Patrik som spelar väldigt mycket tillsammans och även spelar en hel del ute på Europatouren. De tar för sig och visar att de är det rutinerade paret i den här matchen tycker jag. Då är det 21-11 i mixen som vinns av Malmöparet och naturligtvis en viktig match för utgången eftersom Malmö leder med 4-1 och de behöver en av de här två matcherna för att skaffa sig 3 poäng och det är någonting som Malmö-tränaren Staffan Fredholm verkligen ute efter, eller hur? Vad tror du, Jonathan? Jo, absolut, det tror jag. Det är en match som jag tror att Tim Malmö har satt upp som mål att de ska försöka läsa 3 poäng från den här matchen. Så det, som det ser ut just nu så tror jag att tränare Staffan Fredholm är ganska bekväm i situationen. Mm. Här dubbel 2 är en ganska oviss, ojämn, alltså en jämn tillställning som man inte riktigt vet hur den ska sluta. Medan i ärlighetens namn så måste Amanda och Patrik vara favoriter i den här mixen utan tvekan. Det tycker jag absolut. De är stora favoriter här. Och visar ju det att de höll för dig i första set när de vann med 21-11 i herrdubben så har Malmöparet 10. Men lite osäkert om det är jämnt eller om de leder med några bollar över Team Westparet. Andra set 0-0. Spela. Herrdubben är ställningen 10-6 till Malmöparet. Det här med att Team West är med i elitserien nu för första gången. Det är ju, därmed har ju både Västra Frölunda och GBK varit med mycket lite tidigare. Ja, det är en intressant sammanslagning där mellan, som du säger, Göteborg och Västra Frölunda. Jag tycker det är väldigt positivt att klubbarna i Göteborgstrakten samarbetar just för att få ihop ett starkt lag. Det är väldigt roligt för svensk badminton måste vi säga. Nu har vi lag från Uppsala, Stockholm, Karlskrona, Malmö, Göteborg. Det gör ju att vi får en spridning på ett helt annat sätt. Och
Det betyder en hel del tycker jag för svensk badminton att eftersom vi har så många duktiga lag uppe i Stockholm och i, med Uppsala där uppe så är det viktigt att det finns lag runt omkring i Sverige också för att öka intresset naturligtvis för svensk badminton. Bravo. 2, 4. Vi blickar över här på herrdubben. Ska vi meddela att ställningen är just nu 13-7 till Malmöparet som har gjort ett litet ryck. Ser ut i nuläget att gå mot en vinst, men det är mycket kvar av den matchen så vi får se hur det slutar. Vi ser ganska bra badminton i dubben där borta. Men jag tänker lite grann på både Mattias Borg och Gabriel Ulla och satsar ju på singel men spelar dubbel här. Och hur svårt är det att gå över liksom i vara singelspelare och sen så då komma in här och spela en dubbel i elitserien? Just det här med rackettempot, att bollarna kommer tillbaka lite snabbare hela tiden. Det är väl det som är den stora omställningen just från singel till dubbel. Mm. Jag tycker de gör det bra, både Mattias och Gabriel. De är två ganska stabila spelare här i dubbeln. Just nu är det Mattias som visar lite mer framfötterna i den här dubbeln tycker jag. Och tar för sig, tar lite initiativ, medan Gabriel är lite mer stillastående och avvaktar. Men han slår bra slag hela tiden. Men då är det ju som alla vet, då är det lättare att kombinera dubbel och mix. Absolut, det är lite mer likt just med tempot i bollarna och just rörelsemönster på banan. Så det är väldigt stora skillnader mellan singel och dubbel. Och det är just därför många väljer att antingen enbart koncentrera sig på att sin satsning just enbart på singel eller enbart på dubbel och mix. Det är lite jämnare, eller det är helt jämnt här i andra sätt, 7-lika. Det betyder att Göteborgs paret har kommit betydligt bättre in i den. Har till och med ledningen här nu med 8-7 och är inne i spelet på ett helt annat sätt. Har vi ett antal matchbollar här i herrdubben som ni inte ser i bild just nu. Och där slår Team Malmöparet in matchbollen. Och därmed så är ställningen i lagmatchen just nu 5-1 till Team Malmö. Och det är alltså sista matchen här på TV-banan nu i mixdubben. Och det är... spelar man som att det ska bli antingen 6-1 till Team Malmö eller 5-2 till Team Malmö. 3 poäng säkrade till Malmö alltså.
det. Ja. Du vet vad det är. Ställningen i mixdomen är alltså 10-8 till Team Malmö. Team Väst har kommit in bra i andra set här och visar faktiskt upp ett ganska bra mixspel här tycker jag. Ställningen just nu 9-10. Och i pausvilan här så Team Malmö gått upp till 11-9. 10 till och med. Fick vi höra här. Sen är en bra duell där Malmöpart, de trycker på framåt och ger inte Team Västport någon chans att spela bort bollen utan de pressar dem till att lägga den på nät där. Patrik Lundqvist till sist kan avgöra. För er som är nytillkomna tittare så är alltså matchställningen i den här lagmatchen är alltså 5-1 till Team Malmö. Och vi är inne på avgörande matchen här, avgörande mixdubben. Så är vi Malmöparet som har tagit lite kommando igen i matchen. Efter pausvilan så var ju ställningen 11-10. Just nu har man gått upp till 16-10. Malmöparet fortsätter att trycka på framåt i banan. Och det är lite därför de har fått så många poäng som de har fått här på slutet. Yeah.
Ser vi en bra duell här. Malmöparet faktiskt fortsatte att trycka på framåt, men Team Väster lyckades rädda flera bollar, och till slut så avgör Hannes Karlsson med en skuren dropp. Ska vi säga det också till de som tittar här, om ni vill titta mer på Team Malmö så är nästa webbsändning måndagen den 3 december då vi möter Täby här i Malmö Benetton Center. Nu har vi 18-12 här i resultathänseende. Fiskade man upp ganska svåra slag från Göteborgsparet, men det räckte inte, utan nu är det 13-19 och det är Hannes Karlsson som servar på Amanda Wallin. Då går bollen ut och det är 14-19. Ett litet oväntat eller ovanligt misstag från Amanda där. Hon har ju varit väldigt säker på nät hela matchen igenom. Men nu är det 15-19. Och där är det väldigt kraftig misstag. 16-19 då. 16-19. Är det Patrik som ska ta emot serven här från Hannes. Som har alltså tagit tre raka bollar. Bollen ut och då är det fyra matchbollar till Lundqvist Wallin. Och där tar det slut. 21-16 till Malmö. Vi tackar för uppmärksamheten, ni som har suttit och tittat. Vi ska dela ut lite priser till matchens bästa spelare, och eventuellt får vi någon intervjuare också. Vi ska se om vi kan fixa till det om ni vill stanna kvar och lyssna. Ska jag säga här, för er som hänger kvar här fortfarande i sändningen, så skulle vi se om vi kunde fixa fram någon intervju här med någon av spelarna. Mats är igång här och jagar dem, så för er som är intresserade så försök häng kvar lite till i sändningen här. Då ska vi se här, alldeles strax klara för intervju här.
med lagledare Staffan Fredholm. Så jag lite här nu så kommer intervjun. Ja, då har vi Staffan Fredholm, Team Malmös lagledare och coach här. 6-1 idag. Vad säger du? Det var en väldigt bra prestation idag. Koncentrerat från början. Vi får den starten som vi vill ha och sen så flyter det på. Och, det är ju faktiskt Mattias som visar vägen i sin här singelet, tycker jag. Mattias slog ju Gabriel Ulldahl här i lördags i norska 21-19 avgörande och det är klart att det måste väl ha gett lite råg i ryggen. Jag vet inte, hur upplevde du Mattias i coachningen? Ja, det var väl... Det var väldigt viktigt för honom, tror jag, att följa upp den här matchen, så att förra gången var första gången han slog honom, och att göra det nu en gång till och visa att det inte var en engångsföreteelse, det tror jag är jätteviktigt för honom. Sen var det vissa bitar i spelet som inte riktigt funkar hela tiden. Jag tycker att han hade bra grepp när han vunnit första, hade 13-11 i andra. Då tyckte jag att han skulle kunna stänga den, för att då hade han initiativet. Men det släpper han, men sen tar han tillbaka det igen och det är bra. Några korta kommentarer match för match. Då, Mattias har vi redan pratat om, med Domsing. Domsing är stabil, Ella kom inte riktigt in i det i början, men sen var det inget snack om. Här du biljett. Också lite tajt i början, men när vi fick styr på det taktiska så tyckte det var kontrollerat. Här dubbel två. Här dubbel två börjar ju bli här dubbel nu. Jag jobbar ganska hårt med förordning på den, och det tyckte jag från det att de vänder i slutet på första. Sen spelar de faktiskt riktigt bra. Mix dubbel. Det är ju klassskillnad, så det är stabilt. Och damdubbel. Ja, den är ju work in progress fortfarande. Louise har precis kommit tillbaka från sin operation, så att det blir bättre och bättre för varje vecka. Och så här singel 1, 5-21 i första set, och sen så går de in och dominerar i andra set. Här singel 2 menar du, ja. Ja, jag såg inte så mycket på den för att jag sett Mattias match, men Adam är ju lite slow i starten ofta. Vi försökte göra någonting åt det idag, men det misslyckades vi totalt med. Men han jobbar sig in i matchen, och jag tycker han ska ha den matchen, för att han kontrollerar den ganska bra. Men jag är lite rädd för att han blir lite trött i slutet och gör några enkla missar. Sen om han gör det på grund av trötthet eller någonting annat, det vet jag inte riktigt. 6-1 och 3 värdefulla poäng, det är bara kallt konstaterat. Det är du nöjd med? Ja, prestationen är fantastisk, och vi fick ett resultat som följde med det. Då tackar vi Staffan Fredholm, och vi avslutar sändningen härifrån. Tack så mycket, Staffan. Och vi tackar för sändningen så här långt, och återkommer om 14 dagar. Då är det match mot Täby den 3 december.